Hej och välkomna till ett första webbinar i Erasmus Plus-projektet Ellips postvention. Ett webbinar som främst riktar sig till unga människor med titeln Tre orsaker till varför jag inte har gett upp. I livet konfronteras vi ganska ofta med förluster som resulterar i sorg. De kan försvaga lusten att fortsätta att genomföra drömmar. De kan göra att vi ens inte vågar drömma. Att reflektera kring det här kan vara ett första steg för att övervinna de här svåra trauman och förluster. Webbinariet är ett samtal mellan mig, Maja-Helen Stensmark. Jag är socionom, samhällsplanerare, lärare. Och jag är också svensk partner i Ellips-projektet. Och jag är Anna Baran, psykiatriker och suicidforskare, koordinator för Ellipse-projektet och projektet Ellipse-postvention. Tillsammans med Maja-Helen, EU-projekt finansieras med Erasmus+. Hjärtligt välkomna till ett webbinar där vi delar med oss av erfarenheter i postvention och suicidprevention. Och jag börjar med att ställa några frågor till Maja-Helen. Vilka personliga mål har du med ditt engagemang på den här konferensen och i möten med unga människor idag? Vilka tre mål skulle du vilja uppnå? Bättre suicidprevention. Ingen ska behöva vara med om att förlora en närstående i självmord. Det är en onödig död. Medmänniskor, kompisar, arbetskamrater, vänner, skolan, arbetsplatsen, någon myndighet, verksamhet, hälso- och sjukvården, socialtjänsten. De behöver bli mer lyhörda. Vi behöver förstå och fånga upp signaler när det sker förändringar i sinnesstämning. Ibland kan man känna på sig, man kan känna oro. Och det är viktigt att vi får rutiner som säkerställer att det går bra. Vi behöver blanda in ytterligare personer. Vi behöver skapa ökat skydd för personer i svårigheter. Någon som känner till den här förändringen som äger rum i någons livssituation, i en familjesituation, ekonomin, som känner till en förlust eller någonting som gravt påverkar den människan. Den personen behöver våga föra på tal, lyssna och göra andra uppmärksamma. Hur kan vi hjälpa dig? Vilken hjälp behöver du mer exakt? Vad är det vi behöver prata om? Vi behöver utbilda. Vi behöver prata utbildande och vägledande med personer. Och tala med de närstående. Ta med dem i samtalet. Det kan vara arbetskamrater, skolkamrater. Det kan vara närstående familj. Och berätta att det finns svåra passager i livet. Och att man tar sig igenom dem. Och att man faktiskt kan mogna. Det leder till en slags mognad. Och det är bara i motstånd vi växer och utvecklas som individer. Man behöver mycket stöd under vissa tillfällen i livet. Och berätta då att det finns hjälp och stöd att få. Uttala att vi är oroliga för dig. Säg det direkt till personen. Men gör det tillsammans. Lämna inte bara över och tro att andra ser det du ser. För så är det ju inte. Och att stå alldeles ensam gör det lättare att fastna i negativa tankar. Det kan leda till att personen går under. Ta varje chans att samtala. Tredje saken. Samhället behöver bli mycket bättre på att lyssna in, ta till sig och verkligen försöka stödja och aktivt intressera sig för att hjälpa människor att förändra jobbiga situationer. Så sätt in aktivt stöd genom att förmedla infon med personens samtycke. Ta en persons vädjan på allvar. Vet vi om att någon har självmordstankar, kanske psykiatrin har fått veta det, då är det oerhört viktigt att berätta det för de närstående som träffar den här personen dagligen så att man kan förhindra självmord. Vi behöver ett större engagemang. Vi behöver organiserad support med peer-support, alltså medmänskligt stöd som alla aktivt behöver erbjuda. Ge utbildning, hänvisa till de gratis utbildningar som finns.
och gör uppföljningar enligt manualer. Och så samma fråga till dig, Anna. Förklara vilka personliga mål du har med ditt engagemang och den här konferensen och i möten med unga människor idag. Vilka tre mål skulle du vilja uppnå? Den 10 september varje år arrangeras olika evenemang världen runt för att minnas de som dött i suicid och för att stimulera utveckling av suicidprevention och efterlevande stöd. Genom kunskap om hur vi praktiskt kan skydda fler personer från att ta sitt liv. Därför har jag förberett mig för att dela det här kunskap och erfarenhet med er. Vad jag skulle vilja uppnå? Ja, jag skulle vilja bromsa upp en negativ utveckling i någons liv. Ge den personen mer hopp. Minska smärta och lidande. Förmedla känslan att var och en är viktig. Även om man misslyckas med något som är viktigt. Jag skulle vilja dela med mig kunskap om när vi är i kris. Är det inte så vanligt att vi känner oss ensam? Att vi tänker att ingen bryr sig om oss. Den stressade hjärnan lurar oss. Eftersom verkligheten finns. I verkligheten finns det flera människor som bryr sig. Som vi inte ser just då när vi behöver dem som mest. Så det går att övervinna ensamhetskänslan. Även om det ofta inte känns möjligt i stunden. När vi befinner oss i den här krisen. Även de värsta och mest intensiva känslor minskar. Jag vill också positivt smitta av mig, mitt livsmått med er. Att det som andra säger är omöjligt och det som känns omöjligt faktiskt är möjligt. Men man ser bara inte de möjligheterna i stund. Motto fick jag från mig hemifrån, från min barndom. Som precis som för flera av er inte var en dans på rosor. Motto har stärkts under hela mitt liv och det har flera gånger hjälpt mig att uppnå det omöjliga. Varför är det viktigt att engagera unga människor? Vad säger självmordsstatistiken? Vilken åldersgrupp är mest drabbad av suicid? Är det 10-14 år gamla? Är det 15-19 år gamla? Eller 20-24 år gamla ungdomar? Hur har suicid hos unga människor sett ut under de senaste 25 åren? 26 åren till och med. Har de ökat, har de minskat eller är de oförändrade? Och vilket år har suicid hos unga människor varit högst? Är det 1998, 2008 eller 2020? Vilken region har haft högsta antalet suicid hos unga människor per 100 000 invånare under de senaste 26 åren? Är det i Stockholm, Skåne eller Norrbotten? Vi tittar på statistik som Anna har tagit fram. Det här är suicidtal över tid hos unga människor i Sverige. På staplarna här så ser vi antalet döda i suicid per 100 000 i åldersgruppen 10-14. Det är den blåa lilla linjen där. I åldern 15-19 år, det är det som är rödmarkerat. Och i åldern 20-24 år, det är de högsta svarta staplarna i diagrammet. Och det vi kan se här då, det är att suicidtalen ökar med åldern. Så i åldern 10-14 år så är det 1 av 1 000 av 100 000 invånare. I åldern 15-19 år är det 7 av 100 000 invånare. Och i åldern 20-24 år är det 13 av 100 000 invånare. Så suicidtalen har alltså ökat för de här tre åldersgrupperna. 10-14, 15-19 och 20-24 under åren 1997-2022.
Alltså interventioner och insatser för ungdomar har inte resulterat i minskning av antalet suicid. Vi tittar på suicid hos ungdomar. På den här bilden så är det antalet döda i suicid. Alltså det totala antalet döda i åldrarna 10-19 år ser vi i staplarna. Och då ser vi att 1998 så var det 10% av det totala antalet döda i åldern 10-19 som dog i suicid. Och 2019 av det totala antalet som dog i åldern i åldern 10-19 år så är det 29% som dog i suicid. Den här bilden visar suicid hos unga människor i olika regioner. Det står ovanför Sverigekartan om suicidtal. Och suicidtalet det är antalet självmord per 100 000 personer. Och det här är under åren 1997 till 2022. Det handlar om åldern 10-24 år. Och då är det 3124 personer som har dött i suicid under den här perioden i åldersgruppen 10-24 år. Och i den åldersgruppen så är suicidtalen då för Norrbotten, Dalarna och Värmland de högsta. Och detta var då under samma period 1997-2022. Och då är det medelvärdet under dessa år som är de siffrorna som visas. Tittar vi på suicid i åldersgruppen 10-24 år i stapeldiagrammet högst upp till höger så handlar det om året 2022. Och där kan vi se att högst antal suicid har Stockholms län. Sedan är det i Skåne län. Och det är i Västra Götalands län. Bilden under visar suicid i åldersgruppen 10-24 år under 2 år. Under åren 2021 och 2022. Du ser år 2021 i de svarta stolparna. Och året 2022 som en orange linje. Och här ser vi att det är i Stockholms län som de flesta suicid har inträffat. Och sedan kommer Västra Götaland och därefter Skåne. Vad säger då statistiken? Åldersgruppen som är mest drabbad av suicid, det är bland unga ska jag lägga till, det är 20-24 år gamla. Och suicid har då ökat under de sista 26 åren. Och det året när suicid hos unga människor var högst var alltså 2008. Och av regionerna med högst antal suicid hos unga människor per 100 000 invånare under de här 26 åren så är det Norrbotten som har det högsta suicidtalet. Vi behöver också definiera ord som återkommer. Och det är de här orden bland annat. Postvention definieras som insatser, interventioner. Som hjälp att överleva ett av de största trauman. Som det ju är att förlora någon nära i suicid. Suicid det är ett ord som vi använder istället för självmord. För att understryka att det är ett hälsoproblem som kan förebyggas genom hälsointerventioner. Suicidprevention. Man kan säga att det är allt som leder till att någons liv räddas från onödig död. Så, en fråga till dig, Maj-Helena. Vi backar i tiden. Kan du berätta hur du har blivit intresserad av suicidprevention och postvention? Här vill jag förklara att postvention definieras som insatser, interventioner som hjälp att överleva av det största trauman som det är att förlora någon nära i suicid. Suicid är ett ord
som vi kommer att använda under webbinariet istället för självmord, för att understryka att suicid är ett hälsoproblem som kan förebyggas genom hälsoinsatser. Suicidprevention betyder allt som leder till att någons liv räddas från onödig död. Så, Majlen, kan du berätta lite mer för oss? Hur gammal var du? Hur fick du veta vad som hänt? Och när bestämde du dig att engagera dig i att hjälpa andra människor att överleva sorgen som suicid innebär? Min dotter var 21 år när hon tog sitt liv och jag var 47 år. Jag blev uppringd och fick veta vad som hade hänt. Det är faktiskt Ida själv som fick mig att engagera mig. Det började med att Ida visade sig för mig när hon kom till mig i det ögonblicket när hon dog. Jag såg henne som ett ljus, i full kroppsstorlek, med många vackra färger runt sin person. Jag såg också en ängel som tog hennes hand och hur de gick bort mot horisonten. Och jag fick se den här synen när jag låg i sängen. Klockan var ungefär runt midnatt. När de närmade sig horisonten började jag gråta eftersom jag förstod vad som hände på något sätt. Jag grät hulkande. När jag vaknade nästa morgon var jag rödgråten, precis svullen i ögonen. Men jag hade inget som helst minne av själva drömmen, varför jag hade gråtit. Först fjärde dagen efteråt så ringde det på telefonen och under de dagarna som gick så kände jag en fullkomlig panik. Utan att veta eller förstå någonting om varför mina känslor reagerade som de gjorde så starkt. Alltså jag kände en stor stress i bröstet. Jag försökte nå mina barn på telefon. Jag irrade omkring. Jag hade svårt att fokusera på en sak. Jag kände en diffus oro, men utan att titta tillbaka i tankarna till den här sannsynen som jag hade haft. Och det var skönt när jag äntligen en tid senare fick sätta ord på den här upplevelsen inför en annan person. Jag skriver ofta ner saker i stunden så att jag alltid kan komma tillbaka till den här känslan, till minnet hur det var. Och så snart jag läser det jag har skrivit så är jag tillbaka där i både minne med ljud och färger och bild och alltihopa. Och det här kommer jag ihåg som om det vore igår det hände och det är snart 19 år sedan. När jag bestämde mig för att engagera mig i suicidprevention, ja, det var inget beslut som jag liksom fattade utan jag tvingades av situationen kan man säga. Det var helt enkelt livräddande för mig. Jag tålde inte tanken på att någon annan människa skulle ha det så som jag har haft det. Det som hände mig och min familj. Att ställas inför det här faktumet, ovetande om hur mitt vuxna barn mått, det tål ingen människa. Det rispar djupt in i själen och i hjärtat. Hjärtat brister. Och alla konturer suddas ut och allt blir overkligt. Ja, hela världen försvinner. Det behöver sägas att jag då som socionom och jag har arbetat med människor med problem i mitt liv inom socialtjänst, inom yrkesriktad rehabilitering. Jag har gett kurser och föredrag om personlig andlig utveckling. Men nu rämnade allting för mig. Jag kunde inte hantera mig själv eller jag kunde inte heller arbeta och jag kunde inte sörja på spanska. Så vi flyttade hem familjen till Sverige. Det gick ändå en alldeles för lång tid innan jag hittade till en samtalsterapi. Och när jag gjorde det så gick det ytterligare ett halvår innan jag fick en samtalsterapeut som var stark nog att lyssna och ta emot min berättelse. Och kunde hjälpa mig att hantera mig själv. Och genom att sätta ord på mina känslor så lärde jag mig att överleva med min sorg.
Men jag kunde helt enkelt inte hitta något annat sätt att hantera min egen livssituation på än att som efterlevande fortsätta och hjälpa och stödja andra människor. Både självmordsnära människor och efterlevande. Och därför engagerade jag mig och det har lett vidare då till att jag har en verksamhet idag i min egen regi. Och samma fråga till dig, Anna. Fråga är då, kan du berätta om hur du blev intresserad av suicidprevention och postvention? Jag har arbetat som läkare inom psykiatri över 30 år och varje dag mött situationer där jag så bra som jag bara kunde försökte skydda andra från egen självdestruktivitet. Varför livet är som värst under sådana suicidala kriser. Under de första 10 åren i mitt liv lyckades jag ganska bra med det här arbetet. Men det kom en dag när jag förlorade en av mina patienter och det blev en som mental jordbävning för mig. Med flera obekväma frågor som brukar komma i den här situationen. Varför det hände? Hur kunde jag ha förhindrat det? Tankar på att byta yrke. Rent vetenskapligt vet man att ingen till 100% har insikt i vad den andra människan kommer att göra. Även om vi ofta är medvetna om att risken är förhöjd under vissa perioder i livet. Till exempel efter utskrivning från en psykiatrisk avdelning. Men det är inte detsamma som att vi vet när och hur en person förlorar sitt liv genom sin egen självdestruktiv handling. Känslomässigt är det en helt annan sak. Jag kände det som ganska ofta, ganska många också gör, att jag kunde ha gjort vissa saker på ett annat sätt och att det skulle kunna ha kanske ökat chansen för att denna person skulle ha överlevt. Det kommer många efterklokheter som är faktiskt ganska vanliga i det här läget. Och inte sällan, det kommer också skuldkänslor hos efterlevande, både professionella och anhöriga. De här känslorna är inte alltid uttalade eftersom man skäms och är rädd för att bli anklagad av andra. Så ofta blockerar vi känslor och de når inte ut. De lever sitt eget liv och kan bidra till ett livslångt lidande. Om vi bara kunde prata om känslorna med andra skulle det kunna hjälpa oss väldigt mycket att återhämta sig efter stora förluster och behålla bättre psykisk hälsa trots trauma. Nu en ny fråga till dig, Majlen. Tror du att du skulle kunna förhindra din dotters suicid? Om ja, hur skulle du ha gjort det? Låt mig förklara det så här. Främst handlar det om att sprida kunskap och utbildning. Det är därför jag har engagerat mig. Först för att väcka medvetenhet och insikt. Därför engagerade jag mig i SPS Blekinge först i några år. För att sätta suicidprevention på agendan. Från 2011 till 2014 ungefär. Det talades fortfarande inte så mycket om suicid, suicidprevention och efterlevande stöd i samhället. Sedan började jag finnas där för andra människor. Jag började stötta självmordsnära personer, liksom deras närstående. Och började också redigera boken Såpalka och lingontuver som handlar om Ida som min relation och vårt liv. Sedan 2015 så samtalade jag med hela efterlevande familjer. Jag kallar det familjepostvention eller postvention i Blekinge. Och det är viktigt att stödet kommer in mycket tidigt och ges tätt återkommande enligt familjens egen önskan. Från en person med egen levd erfarenhet. När tiden inte räckte till för att vid sidan om jobbet och besöka de här familjerna så fick jag hjälp av en kompis att starta en hemsida för att på så sätt nå ut till fler. Och den heter forebyggsjälvmord.se. Och senare har jag kallat den för räddaliv.se.
Det är livskunskap, det är andlig medvetenhet som allt tydligare visar sig vara de områden som jag landar i eller utgår ifrån, om du så vill. Det hjälper oerhört många människor som söker just den här bekräftelsen. Idag tror jag verkligen att jag skulle kunna ha förhindrat min dotters suicid. Det är därför jag oförtrutet fortsätter att prata som jag gör och engagera mig tillsammans med Anna i Erasmus Plus-projekt. För att sprida kunskap till andra om att suicid går att förebygga. Man kan förhindra suicid. Med den kunskapen jag har idag så skulle jag ha kunnat prata med henne. Jag hade mött henne i hennes känslor och mående. Jag tror jag skulle kunna ha förhindrat hennes död med den kunskap jag har. Men jag skulle ha gjort så mycket mer desperata saker. Jag agerat mycket kraftfullt och mycket tidigare. Men då visste jag inte vad jag vet nu. Jag har gjort en personlig utveckling. Men hela samhället måste också förstå att de behöver kommunicera så fort någon ser eller känner att allt inte står rätt till. Ge den människan hjälp och stöd. Återkommande, självuppoffrande. Om människor runt omkring henne också hade haft den medvetenheten, då hade Ida levt idag. Det är en lag i Sverige sedan 2010 att alla inom socialtjänst, sjuk- och hälsovård och även i skolan i Blekinge ska kalla till en SIP. Så fort man har en känsla av oro för någon. SIP står för samordnad individuell plan. Så snart man har en känsla av oro för någon, fattar att personens problem är ännu mer komplexa, att inte alla insatser som personen behöver finns där, då behöver man tillsammans gå till botten med den personens problem. Man har modet att kalla till det här mötet. Man har modet att kalla in den kompetensen som behövs. Och att alla redan inblandade från olika verksamheter och de närstående är med. Man stödjer genom att göra en gemensam planering, en gemensam plan, en så kallad samordnad individuell plan. Det börjar med att vi som har i olika sammanhang, i olika verksamheter finns runt den här personen. Vi behöver vara helt sanna mot oss själva. Vi måste visa, vi måste berätta med ord. Vi måste berätta hur viktig personen är i mitt liv. Oberoende av vad som hänt så måste man visa att man vill stödja och vara med den personen. Att man lyssnar och stöttar. Och med samtycke tillsammans med personen själv så kallar då någon i de här verksamheterna in de andra. De närstående och personen det gäller. Som är den som bestämmer och önskar hur den här samverkan från samhället skulle se ut. Jag tänker på psykiatriken och på kvinnan på Arbetsförmedlingen. Som jag samtalade med efter min dotters död. Som anade, men som inte nog tog fasta på känslan. Eftersom allt inte står rätt till och hon kunde själv inte agera då antagligen eftersom Ida dog 2004 och det saknades rutiner då. Hellre en kraftfull reaktion för en gång för mycket än inte alls. Det måste ha funnits kompisar, personer på folkhögskolan som måste ha reagerat över hennes förändring. Vi borde ha mötts och hjälpt Ida att sätta ord på sin situation, kompisar som också såg men som kanske inte visste hur de skulle agera. Och du Anna, du sa att du kände att du skulle kunna ha gjort vissa saker på ett annat sätt. Att det skulle kunna ha förhindrat din patients suicid. Kan du berätta lite mer om det?
Under åren har jag lärt mig att det finns fyra saker som kan vara livsavgörande för en person i suicidal kris med självmordstankar. Läkare bedömer ibland att sån risk är hög eller ibland att den är låg eller måttligt svårt att bedöma. Dock går det tyvärr inte alltid att lita till 100% på en specialist suicidrisk bedömning. Eftersom det kan hända att personen gömmer eller förnekar suicidtankar och gör allt för att inte bli så kallat avslöjad. Det är på grund av det här sjukdomsprocessen som pågår. Personen är inte medveten om faran. Forskning visar att hos över 60% av patienter kunde inte vårdpersonalen se att suicidrisken var akut om hög. Så det är viktigt att förstå att det finns de här begränsningar i möjligheten att identifiera suicidrisken, både från professionella som anhöriga till patienter och patienter. Läkare har inga objektiva verktyg idag som skulle kunna öka precisionen för att med säkerhet diagnostisera suicidrisk. Trots det kan vi fortfarande vidta en hel rad förebyggande interventioner som kan minska den här risken, både hos dem vi vet har en förhöjd risk och för dem som vi felaktigt bedömer att den risken är låg för att vi inte så ser det här överhängande fara. Så dessa livsviktiga saker är ett, alltid försöka etablera en bärande relation genom att göra så att personen känner att hen är viktig för dig, för att du verkligen försöker att förstå. Två, försök identifiera en period med påfrestningar och sådana motgångar för denna person. För de kan, det kan vara en period där de påfrestningar upplöser kris. Hjälp personen att skapa en egen säkerhetsplan. Det betyder vad personen kan göra ifall situationen blir ohållbar och suicidimpulsen blir mycket starka. Och fyra, försök begränsa alltid tillgången till farliga medel. Och helst behöver vi alltid implementera alla de här fyra interventionerna oberoende av hur vi bedömer det här suicidrisken. Patienten jag pratade om skulle kunnat ha fått sina mediciner delade av en sjuksköterska istället för att få dem som på recept. Problemet är att när vi bedömer risken som lägre eller som låg, ofta vidtar man inte de säkerhetsinterventioner. En krisplan är när man säger till patienten, om du får suicidtankar, kontakta vården. Men det räcker inte alltid, för om patienten tycker att vården är värdelös eller inte har hjälpt tidigare, då chansen är att patienten ska ta kontakt med vården är faktiskt liten. Speciellt om patienten inte förstår att även om vården inte alltid är bra, men den kan vara en trygg hamn, en kort trygg förvaring just under den här farliga perioden i våra liv. Och det att minska tillgången till farliga medel är en av de bäst evidensbaserade suicidpreventiva metoderna som bidragit till att suicidtalen i hela världen har minskat under de åren när man i vissa länder jobbat kraftigt med just det här åtgärden. Vi behöver alltid försöka öka avståndet mellan personer som vi misstänker har en ökad suicidrisk och farliga medel, som exempelvis de mediciner, raggblad, vapen med flera. Och om möjligt behöver vi vara i närheten av den personen hela tiden så att vi kan vara säkra att personen är inte i livsfara. Detta psykiska tillstånd, som suicidkris, påminner till en viss del om andra livshotande akuta tillstånd, som hjärtinfarkt eller stroke.
när de här hjärtfunktionerna behöver konstant övervakas till hjärtat återhämtar sig tillräckligt. Det krävs en hjärtintensiv avdelning. En person i suicidal kris behöver en konstant band och närvaro av en empatisk människa med människa. En suicidal kris som är kopplad till djupdepression och psykos räddar sånt psykiatrisk intensivvård liv, precis som hjärtintensivvård kan rädda en person med hjärtinfarkt. Så det är viktigt att försöka, trots sina inte ibland så positiva tankar om vården, att försöka ge den en chans. Då vill jag ställa en fråga till dig, Majlen. Vad kände du och vad tänkte du när du fick beskedet att din dotter död? Anna, kan jag först komplettera med något? Min dotter fick medicin utprovad av psykiatrin för att ta den resten av sitt liv när hon var 19 år. Det kändes helt främmande för henne, mycket eftersom vi inte hade någon tradition i familjen av att ta mediciner för att ta bort symptom. Det måste ha blivit en väldig kulturkrock för henne. Man frågade inte henne hur hon såg på det. Alla kartorna fanns kvar, så de fick inget sanningsenligt svar om de hade frågat henne om hon tänkte ta dem. De skrev ut 3 månaders förbrukning för att vara snälla eftersom flera uttag av medicin skulle blivit dyrare för henne. De följde inte upp om hon tog tabletterna. Hon avslutade kontakten helt enkelt bara genom att säga att hon inte tänkte komma på fler uppföljningar. Ingen kontakt togs någon gång med oss närstående, trots att hon bara var 19 år och vi visste inte om att hon mådde dåligt och sökt sig till psykiatrin. Det gjorde hela detta förloppet oerhört farligt. Några år senare så hade hon fortfarande tabletterna. Men vi ska aldrig prata om vilka metoder man använder när det gäller suicid. Så att jag är beredd att höra nästa fråga. Hur var den, Anna? Ja, det som jag säger, Majlen, vi behöver alltid försöka öka avståndet mellan personer som vi misstänker har ökat suicidrisk och farliga medel. Så i det här som du har berättat just nu är det bara att understryka hur viktigt det är att hålla det här avståndet även för mediciner, tabletter som kan vara livsfarliga för vissa patienter. Så Majlen, vad kände du och vad tänkte du när du fick det beskedet att din dotter är död? När jag fick berättat för mig i telefon att Ida var död så kom den här bilden av ängeln som höll Ida i handen. Det var den som framträdde. Jag kände mig på något konstigt sätt trygg med att min döda dotter var i goda händer. Därför skrek jag inte rakt ut. Jag frågade istället vilket stöd de fick och kunde ställa några följdfrågor för att höra hur övriga familjen stöttade varandra. Och sedan gällde det att överleva detta chockartade besked själv. Det kändes oerhört tungt, som en separation för alltid. Även om jag egentligen tänker att det inte finns någon evig separation, att döden inte är slutet. Det hade min mammas död 13 år tidigare lärt mig. Det blev som ett slags uppvaknande, känslan av att få se någonting inträffa som jag redan kände till i djupet inom mig. Den gången lämnade jag mitt i en föreläsning på en kurs jag var på då för att gå ner till havet och måla tavlan som föreställde döden. Sedan upplevde jag mammas död fysiskt med mina sinnen. Tavlan målade jag i precis samma stund som mamma fick beskedet att hon snart skulle dö i levercancer.
jag kom hem till detta kaos av känslor och på något sätt, som redan på något sätt bearbetades inom mig. Jag kände att jag skulle vara där för mamma. Jag lyssnade och tröstade henne i den stunden. Och dagen efteråt så blev våra roller ombytta. Vi hann ta avsked eftersom jag från början förstod och vågade ta in hur allvarligt hennes situation var. Att mamma skulle dö och mycket snart. Hon dog 12 dagar efter att diagnosen hade ställts. Anna, vilka var dina känslor när du fick beskedet om att en av dina patienter hade dött i suicid? Jag minns att det var en chockupplevelse. Att jag blev superledsen efter, även om jag inte överraskades av beskedet. Jag visste att vi inte hade hjälpt den här patienten så bra. Trots en mycket lång sjukhusvistelse. Och trots att vi har försökt göra så allt vi kunde. När hen förnekades i sitt tankar vid utskrivning, det kändes som om något inte stämde. Situationen förvärrades av att hen inte kunde få någon uppföljning via öppenvården tidigare än efter 14 dagar. Eftersom man nu vet att suicidrisken är högst de första dagarna efter utskrivning har man på flera ställen världen runt infört rutin, men att patienten får uppföljning inom max 7 dagar. Men då var det inte så. Trots att sjuksköterskan sa till mig att jag kunde inte ha gjort mer än jag gjorde, kände jag mig orolig över vad de andra kommer att tänka om det. Jag var arg och jag kände skuldkänslor över att jag inte hade lyckats förhindra den onödiga döden. Jag kände skam. Jag vågade inte prata med andra mer öppet än bara ytligt. Det ledde till att när jag efter ett par veckor träffade patientens familj, jag inte kunde hålla tillbaka mina känslor och tårar. Så vi tröstade varandra istället för att jag tårt skulle ha redogjort för hur behandlingen hade varit. Efter denna händelse har jag pratat med flera personer och flera de som jobbar inom vården som också förlorade någon i självmord. Och de tunga känslorna var ofta just chock, ilska, ledsenhet, oro, besvikelse, skuld, skamkänslor. När jag genom min terapeut fick hjälp att kontakta min dotters behandlande läkare ett par år efter hennes död, då var jag fortfarande fruktansvärt arg på psykiatrin efter att ha läst Idas journal. När jag förklarade för läkaren vem Ida var och vad som hade hänt henne, så fick hon en helt annan bild av min dotter och började gråta. Men jag kunde inte trösta henne. Jag såg ner på hur de hanterat Ida. Att de inte kontaktat oss. Att de skrivit ut dessa stora doser tung medicin till henne utan uppföljning. Mycket sådan kritik når aldrig fram till dem som gör misstagen och når aldrig IVO, Inspektionen för vård och omsorg. Händelseanalyser efter suicid har tagits bort eftersom de var ineffektiva. Men något nytt utredningsförfarande finns fortfarande inte. Och det är viktigt att det sköts av en fristående instans. Vården lär sig alltså ännu inte av sina misstag. Misstag som gjorts är fortfarande något av det svåraste som jag kan höra talas om när jag kommer hem till nya familjer efter en suicidförlust. Ja, jag kan bara instämma att tyvärr fungerar inte ganska ofta rutiner som de ska. Och utredningar leder inte alltid till förändringar av kvaliteten på omhändertagandet av patienter där vi kan misstänka suicidrisk. Det är just därför vi har arbetat i 3 år i ett internationellt finansierat projekt och skapat Ellipse Gatekeeper plus LIF
och KRIS, suicidpreventiv utbildning och webbaserad 12-stegssäkerhetsplan och gjort speciell utbildning för journalister. Tack vare det kan alla som kommer i kontakt med denna tunga problematik och deras, även deras närstående yrkesverksamma, de som studerar, de har gratis tillgång till evidensbaserad kunskap och flera praktiska verktyg. Över 1200 personer deltog i första omgången av kursen Ellipse Gatekeeper plus liv och kris suicidpreventiv utbildning. Andra omgången av denna utbildning kommer att finnas tillgänglig snart. Vid slutet av seminariet får ni en sammanställning av några viktiga hemsidor som ni kan besöka, och där hittar ni också länken hur man ska komma till den utbildningen. Så gå till utbildningen för att lära dig mer om suicidprevention och bidra själv till kunskapsspridning. Du behövs. Förmedla utbildningen så att andra kan också gå den. Det kan rädda någons liv. Nästa fråga till dig, Majlen. Minns du vad du gjorde efter att du fick beskedet? Ja, jag försökte fortsätta som tidigare med engagemang. Jag fullföljde en konferens den kvällen då jag högläste och berättade för en skara åhörare. Jag fortsatte att vara mamma för min yngsta. Det hjälpte mig oerhört. Även om jag inte riktigt orkade med att vara ensam mamma utan avlösning. Mitt tålamod tröt. Tröttheten var bedrövande. Kraven jag ställde på mig själv, de var enorma. Och utan det praktiska stöd som jag faktiskt fick i perioder så hade det helt enkelt inte gått. Efter konferensen den kvällen så bad jag en helt ny väninna att natta mig. Hon satt vid min sängkant och strök mig över håret som mamma gjorde när jag var liten. Jag bad henne smyga iväg när jag hade somnat och strunta i att låsa ytterdörren. Och hon kom tillbaka nästa dag. Och hon tog ut oss till lekplatser där mitt lilla barn då älskade att vara. Och så gick några dagar. Jag fick hjälp av min exman efter ett halvår. Han hjälpte mig att flytta hem till Sverige. Eftersom jag inte kunde sörja på spanska och han flyttade in hos oss de första månaderna. Men han orkade inte med vintrarna. Så vi blev åter ensamma. Vi levde i dubbel, kan man säga, eller till och med tredubbel tragedi. En mormor till en kamrat till min yngsta som några år tidigare förlorat ett vuxet barn i suicid. Hon hämtade också mitt barn från förskolan en dag i veckan så att jag kunde få lite tid för mig själv. Anna, vad gjorde du när du fick beskedet och hur såg den första tuffa tiden ut för dig? Jag minns att jag fick beskedet om suicid tidigt på morgonen. Jag ansträngde mig för att inte visa hur ledsen jag var. Vi frågade oss om någon hade sett några signaler. Något om, som kunde tyda på att denna patienten kommer att ta sitt liv. Alla hade flera gånger hört patienten säga att hon mådde bättre. Förnekade suicidtankar, såg ingen faran. De svåraste för mig, det svåraste för mig under denna tiden och också de närmaste dagarna var att skärpa mig så pass mycket och blockera känslor så att andra inte skulle bli drabbade av att jag inte mådde bra. Jag har ägnat mycket tid senare att analysera vad och varför det hände. Jag har också gått igenom hela journalen, beskrivit behandlingen som patienten fick i vården. Jag har gått igenom det som jag trodde kunde ha bidragit till den onödiga döden. Jag pratade med familjen som sa att det här var så var svårt att förändra tankar.
De var inte förvånade över att vi inom vården inte hade lyckats att hindra henne från att ta sitt liv. Denna rigiditet i tankar, känslor och handlingar förekommer ofta hos personer med psykiska problem. Och det blir mycket, mycket värre senare också när de är i suicidala kris. Erwin Ringel, suicidforskare, beskriver det som kognitiva, emotionella och beteendemässiga förträngningar. Att personen inte klarar av att göra någon förändring i tankar, känslor och handlingar. Så när vi ger rekommendationer kan hen känna frihet och förmågan att följa dem. Vi kan jämföra det med patienter med stroke som är förlamade och inte klarar av att lyfta en arm eller ett ben. Inte konstigt att personen kan känna sig missförstådd när vi i vården rekommenderar något som känns som obestigliga berg. Så det blir ytterligare en riskfaktor istället för en skyddsfaktor. Så därför behöver man lära sig mycket om det här. Vad betyder kris för en annan människa, alltså speciellt suicidal kris? Det behöver man lära sig om tidigt i livet för att senare kunna använda denna kunskap, vad man kan göra i praktiken under sånt tuff tid. Ifall det skulle behövas att använda i praktiken den här kunskapen. Om det är en stroke behöver man så snart som möjligt ta kontakt med vården. Och på samma sätt om man är nära döden på grund av intensiva uttalande suicidtankar som inte avtar. Både tillstånden är akut livsfara och de kräver omedelbara bestämda interventioner. Jag minns en sak till från den tiden. Det var nära jul. Jag ville vara med min familj i Polen. Men eftersom det var oplanerat så min chef sa att det var omöjligt. Så han tipsade mig om att jag skulle gå till företagsläkaren och be om sjukskrivning istället. Och det gjorde jag. Jag kom till jobbet först efter 3 veckor efter denna tiden. På det här sättet fick jag god tid att bearbeta händelsen. Och då hade jag också bestämt mig för att ägna mig åt att lära sig så mycket som möjligt om suicidprevention och dela den här kunskapen med andra. Och nu en fråga till dig, Majelen. Har du någon gång i ditt liv fått en fråga om suicidtankar? Och hur reagerade du på den frågan? Vad kände du? Och vad tänkte du? Vad svarade du på den frågan? Ja, flera gånger. Jag har känt mig ledsen, jag har känt mig kränkt. Jag har tänkt att jag har ju sorg. Jag håller inte på att dö i suicid. Jag svarade nog med att storgråta eftersom jag tyckte att det blev så upp- och nervänt. Jag blev rädd för att söka hjälp i vården. Tänk om de skulle spärra in mig, tvångsmedicinera mig, ta mitt barn ifrån mig, placera mitt barn. Man förlorar förtroendet för den läkare som frågar så. Jag känner att den personen inte förstår mig. Inte är särskilt intresserad av hur jag mår efter en suicidförlust. Läkaren skulle istället se till att ett kompetent samtalsstöd sätts in mycket tidigt efter dödsfallet, gärna samma dag, och finnas över tid. Tätt och regelbundet. Det ska helst vara en person med egen erfarenhet, egen levd erfarenhet. Hela familjen behöver hjälp att hålla ihop och bära varandra, alltså kunna dela känslor och tankar med varandra. Det skapar en djupare sammanhållning, en större närhet och öppnare, ärligare klimat mellan familjemedlemmar än vad man har haft tidigare. Och du, Anna, har du någon gång fått frågan om du har suicidtankar och i så fall hur tog du det då?
Det är en mycket viktig fråga. Som läkare har jag fått den frågan ett antal gånger, att ställa den frågan ett antal gånger. Och jag har läst rutiner för suicidriskbedömning i Sverige, Polen och flera andra länder som säger att man alltid måste ställa frågan om suicidtankar och att det är en evidensbaserad metod att minska risken för suicid. Men eftersom den patienten som jag förlorade inte hade blivit hjälpt av att jag frågade om suicidtankar, har jag varit något skeptisk och tveksam till det. Och jag tror inte det är det så effektivt sätt att förebygga suicid, bara att fokusera, bara att ställa den frågan. Däremot kändes det bra för mig att jag hade dokumenterat det svar på den frågan i journalen. Att patienten sa att hen mådde bättre och att hen förnekade tankar på att ta sitt liv. Jag försökte hitta forskning som säger att frågan om suicidtankar kan öka risk för självmord eller kan minska risk för självmord. Men det finns inte en enda publikation som skulle tyda på att det är så. Däremot, det finns publikationer som tyder på att frågan om suicidtankar inte ökar risken för suicidförsök. Men suicidförsök och suicid är två helt olika saker. Men tillbaka till din fråga. Om jag själv någon gång fått frågan om jag har suicidtankar, var det ja, det hände en gång i mitt liv. Och det var just när företagsläkaren som jag träffade, när jag ville vara tillsammans med min familj under jultiden, som ställde den frågan till mig. Och intressant nog tog jag den också ganska illa vid mig, trots att jag rent logiskt förstår att läkaren behövde ställa denna frågan enligt rutinerna för suicidriskbedömning. Trots att det är över 20 år sedan det hände minns jag att jag kände att läkaren inte hade förstått mig. Men det var inte så viktigt då, eftersom jag mest blev glad över att jag får vara några veckor med min familj. Det har också lärt mig att vara försiktig, men när och hur jag ska ställa den frågan till patienter. Det ledde också till att jag har utarbetat hjälpmedel om hur man kan ställa den frågan, just frågan om suicidtankar, vid 14 olika situationer. Om du skulle vilja veta det, du kan hitta alla de här beskrivningarna i programmet Ellipse Gatekeeper plus Liv och kris suicidpreventiv utbildning som vi har redan pratat om under denna seminariet. Programmet är gratis, finns på nätet i 7 språk, bland annat på svenska och polska. Denna utbildning har utarbetats som en del av Erasmus Plus-projektet i åren 2019-2022. Nästa fråga till dig, Majelen. Kan det bli bättre för det närmaste när någon tar sitt liv? Jag ställer denna fråga eftersom en person i suicidal kris kan ha sådana tankar att det blir bättre för alla om jag dör. Senare, när samma person har överlevt denna krisen, kan själv inte förstå hur hen kunde ens tänka så. Så det är bra att veta att sådana frågor kan dyka upp ibland och hur det i själva verket känns för omgivningen. Nej, ett självmord kan absolut inte göra att någon annans liv blir bättre. Absolut inte. Och nu samma fråga till dig, Anna. Livet kan ofta kännas tufft, inte bara för personer med suicidtankar, utan även för dennes omgivning. Det finns till och med personer som varit med om en eller flera sådana konfliktsituationer med sina anhöriga, när någon säger det skulle vara bättre om du tog ditt liv. Det kan hända att denna tanken fastnar i persons huvud som en lösning på problemet, blir den tanken som mest återkommer under konfliktsituationer.
Personer som är i kris kan börja då tänka, ja, så är det. Mitt liv är inte så mycket värt. De andra kommer att ha det bättre utan mig. Så det är mycket farligt. Och det är inte riktigt så som det visar sig är sant för omgivningen. Jag minns en patient som nästan mirakulöst blivit räddad från att ta sitt liv efter att hen efter en för tidig utskrivning hade blivit mycket suicidbenägen. Han sa att han inte ville vara till besvär eftersom personalen hade så mycket arbete och den förnekade suicidtankar och blev utskriven då. Hens historia fick ett lyckligt slut, men så är det inte för alla. Övertygelsen om att det blir bättre för andra kan vara ett stort hinder för oss att rädda personen och för den personen också för att söka vård och prata om de här tankarna. Så därför vill jag en gång till understryka att för alla, för inte bara för anhöriga men även för vårdpersonal och andra i samhället, suicid är extremt drama och lidande. Suicid kan till och med trigga igång eller försämra en kronisk inflammation och immunologiska processer i hjärnan som ofta inte läker helt med tiden. Det kan resultera i depression, psykiska och sociala problem och även leda till för tidig död i suicid eller av andra somatiska orsaker, de personer som drabbas av suicid. Det kan leda till att personer som har kommit i kontakt med någon som dött i suicid själva har en förhöjd suicidrisk. Och ännu värre att det för familjen till den här personen. Det är så pass farligt för omgivning att i olika urgamla kulturer där man inte haft sjukvård har man försökt att förhindra självmord genom att stigmatisera denna handling på olika sätt. Som idag vi vet inte är ett så bra sätt att förebygga självmord. Men då visste man inte det. Så till exempel man begravde inte kroppen på kyrkogården. Olika kulturer har haft sina egna sätt att avskräcka de här personer med suicidala impulser från suicid. Man gjorde det just för att det orsakade så stort lidande och så stora kostnader för omgivningar, för familjen, för samhället. Majlen, du engagerar dig mycket och under så många år i suicidprevention och efterlevandestöd. I 12 år har du ideellt varit ordförande i SPES Blekinge. I 8 år har du stöttat efterlevande familjer i postpension i Blekinge. Har du någon gång tyckt att du vill ge upp? Kan du nämna några orsaker till varför du inte har gjort det? Ja, jag har velat ge upp många gånger och det är för att samhället inte förstår. Det är trögt och men så har jag känt att min erfarenhet som stödjare är värdefull hjälp för andra efterlevande. Alla människor i samhället hittar inte fram till nödvändiga stödinsatser för sig själv eller ännu värre för en anhörig med uttalade suicidtankar. Allvarliga suicidplaner. Någon gång har jag kunnat hjälpa till. För att verksamheter ska bli bättre på att samverka och använda sig av lagen om samordnad individuell plan, SIP, för att rädda liv så har jag stöttat enskilda personer och hela familjer. Både självmordsförebyggande och efterlevande genom att anmäla brister i vården. I socialtjänsten, även i skolförvaltningen i Blekinge, i hälso- och sjukvården. Och vi med egen erfarenhet av suicidförlust behöver delta i händelseanalyser
för att visa samhället vad som brast när våra närstående dog i suicid. Och det är nödvändigt att kunna bygga bort samhällets brister, precis som man bygger in järnvägsspår eller höga broräcken. Vi behöver delta i samtalet om hur vi bäst räddar liv. Med min utbildning och yrkesbakgrund och erfarenhet som efterlevande så har jag fått många bevis på att jag behövs med min hemsida. Forebygg självmord, räddaliv.se som den också heter. Där jag bloggade först varje vecka under 4 år. Och senare inte lika ofta, men nu sedan ett halvår inte alls. Jag brann för att sprida information och berätta om fel som kan rättas till, och det är väl samhällsplaneraren i mig, samt ett stort medlidande med människor vars liv förkortas i onödan. Där började min egen utbildning i efterlevande stöd, den som har gett den kunskap jag har idag. Och bland de närstående så finns det de som ser sig som överlevare. Det finns de som håller sorgen vid liv, som inte har fått hjälp att byta perspektiv och söka sätt att leva parallellt med sorgen. Det finns människor som till slut går under i brist på kvalificerat stöd av person med levd erfarenhet. För vi vågar ju titta på vår egen enorma smärta, och den erfarenheten som vi har kan inga kurser i världen ge en behandlare till exempel. Ellips postvention fördjupar nu utbildningen som vi tog fram i efterlevande stöd, eftersom vi känner att detta är en så viktig del av suicidpreventionen att den kräver en egen del. Vi visar att det går att leva vidare parallellt med sin sorg och ger upprepad stöd för att nå dit. Sorgen för inget med sig tillbaka. Det finns ett skriande behov av tidigt och tätt återkommande efterlevande stöd för alla, oavsett var i landet den efterlevande finns. Skapa preventiva team med samhällsinsatser. Och här uppmanar jag er att ta del av Ellips utbildning om efterlevande stöd. Det bästa sättet att möta sin egen smärta och sorg är att efter några år istället lägga fokus på att stödja en annan människa. Det mildrar smärtan och sorgen efter den egna förlusten. Jag har också lust att göra människor mer medvetna och mogna och öka insikten om osjälvisk kärlek, medkänsla med andra människor. Och också skapa mod att ta del av ett djupare perspektiv om vad som händer efter döden. Om att döden inte är slutet. Det är det som gör att jag fortsätter. Om än motvilligt. Eftersom regering och riksdag antog en nollvision 2008. Men trots det så lever människor i sådan utsatthet att ytterligare 1500 personer varje år inte ser någon annan väg än suicid. Folkhälsomyndigheten leder arbetet, och trots att det satsas mer pengar än tidigare så känns det lika stängt. Det visas inget större intresse hos lokalt styrande, hos de som påverkar utvecklingen, från chefer och politiker. Och andra i verksamheter som inte förstår att det behövs rutiner på alla arbetsplatser, vid ohälsa, vid sjukskrivning, efter förluster, med checklister, med kamrat och mentorskap. Nu frågar jag dig samma sak, Anna. Du har också engagerat dig mycket under närmare 20 år i suicidprevention. Har du någon gång känt att du har velat ge upp? Kan du nämna vilka orsaker det är som har gjort att du inte har gjort det? Mitt intresse för suicidprevention har varit ganska ihållande, och en orsak har varit att önskan att förstå varför det händer att en människa tappar självbevarelsedriften till den grad att personer tar sitt eget liv.
Självbevarelsedrift är grunden till allt liv i naturen. Så att man tar handlingar mot sig själv och andra går starkt emot den driften. Den som hjälpt mig att arbeta med suicidprevention är att jag har sett att med ihållande arbete kan man faktiskt se några positiva effekter, även om det går mycket trögt för samhället att göra en omställning till mer skyddande rutiner i olika verksamheter. En möjlighet för alla skulle vara att gå ellipsutbildning i suicidprevention. En sådan följeutbildning har aldrig tidigare varit tillgänglig och öppen för alla. Dessutom är det gratis. Så varför går det så trögt? Människor ofta inte inser att de inte förstår. Och de inte förstår att de behöver lära sig mer. Att de behöver lära sig nya saker. Och att det finns nya saker som man behöver lära sig. Det kräver mycket tid. Det kräver engagemang. Det krävs faktiskt ofta också kunskap och mycket energi att rädda en person från suicid. Känslomässigt engagemang är lika viktigt som kunskap om problemet. Om vi vill vara bättre på att skydda personer i sådana livshotande stunder i deras liv. Jag har också kunnat fokusera på olika aspekter av suicidprevention och det hjälpte mig att hålla mitt engagemang vid liv. Till exempel kunde jag vila upp mig när jag ägnade tid åt suicidforskning och undervisning i suicidprevention. När jag var trött på att själva kontakten, tunga kontakter med människor i kriser. För det kan också vara naturligt att vi behöver en andrum. Alla aktiviteter på det här området är viktiga och kan bidra till att rädda någons liv. När jag ser tillbaka i tiden minns jag att jag har haft tankar på döden efter en olycklig kärlek. Och det som har hjälpt mig då att hålla mitt liv var att jag är emot allt våld och särskilt mot mig själv. Som att jag har kommit fram att man faktiskt kan lära sig att må bättre. Även efter de mest fruktansvärda erfarenheter vi tvingas att hantera. Så min motto har blivit, det är mindre viktigt det som händer dig. Det du gör med det som händer dig är mycket, mycket viktigare. Och nu frågar jag dig, Majlen. Vad gör du rent praktiskt när du känner att du inte vill fortsätta med ditt arbete? Vad skulle du ge för tre råd till en ung människa som drabbats av en svår förlust som skakar om hens identitet och förstör de tidigare drömmarna? Håll i. Hitta någon stabil som representerar hopp för dig. Täta samtal. Låt dig peppas och motiveras. Håll ut. Fortsätt med saker som du mådde bra av innan, som gjorde dig glad förr i världen. 3. Håll om. Kramas och ge och ta emot fysisk beröring. Gå till mjuk och lugn massage, gärna aromterapi, rosenterapi och andra holistiska terapier som arbetar både fysiskt, psykiskt och själsligt och med känslor och tankar. Och du, Anna, vad skulle du ge för tre råd till en ung människa som drabbas av en svår förlust och kände att det inte fanns något hopp? Livet är ofta tufft. Livet är ofta inte som vi förväntar oss. Andra människor gör inte som vi skulle önska att de gör. Vården inte alltid fungerar som vi föreställer och skulle önska det. Samma sak med alla som samhällsstrukturer som ofta inte hjälper oss att förverkliga de drömmar vi har. Så det händer att vi blir mycket ledsna, oroliga, maktlösa.
Det kan hända att vi gör saker som gör att vi blir missnöjda med oss själva och som vi vet är inte bra för oss. Det kan hända att vi ger upp något intresse som vi tidigare tyckte om. När vi förlorar en viktig person i vårt liv kan livet kännas helt tomt och meningslöst. Det man tyckte om vill man inte ens höras och talas om. Tankarna kretsar runt förlusten. Man blir bunden till dem. Samtidigt man mår dåligt när man slutar med saker som tidigare gett glädje. Och man vet inte hur man kan frigöra sig från det dåliga måendet. Så därför det är så viktigt att veta vad man ska göra i sådana tunga stunder. Så försök skapa sig några bra livräddande övertygelser. Eftersom de enbart beror på dig och inte på andra människor. De kan vara just det som vi pratar om idag. Att det som jag gör, men det som händer mig är viktigare än det som händer mig. Omöjligt är möjligt. Och jag kommer att visa dem som inte tror på mig att jag faktiskt kan mer än de tror. Eller när mitt liv befinner sig i livsfara kommer jag att vara tillsammans med andra. Eftersom de ger mig större chans att överleva de svåraste stunderna. Eller, jag tror inte på vården, jag tror inte på det att sjukhus kan hjälpa mig. Men ändå, jag vänder mig dit och väntar ut där de här svåraste stunderna. När jag inte har någon annan att vända mig till. Att se till att det inte finns något i närheten som du kan skada dig med. Så är viktigt att ta avstånd från allt som kan vara farligt i den här svåra stunden. Försök att ha väl utarbetat 12-stegs-säkerhetsplan som du kan hitta på hemsidan 12stegsplan.com. Där hittar du flera tips. Flera råd som du kan använda som kan hjälpa dig att bygga en egen självkänsla och din egen förmåga att hantera kriser med eller och utan hjälp från andra. 12-stegs-säkerhetsplan finns där för dig, dina närmaste. Den finns. Du behöver inte betala på den. För den är gratis. Och för alla. Till sist vill jag fråga dig, Majlen, allra största framgångar inom suicidprevention. Något som du har lyckats med, som har gett dig stor glädje i livet. Att få höra att min bok Såpalka och lingontuvor faktiskt har räddat liv, att andra människor har läst och min väg tillbaka till glädje och lycka i livet har faktiskt förstått att självmord inte är vägen. Att om jag kunde ta mig igenom detta svåra så kan de. Och samma sak med hemsidan som jag startade med en kompis hjälp. Där jag har bloggat och bland annat bett att få skriva andra människors berättelser. Helt anonymt. De har känt sig bekräftade. Oj. Och att deras tankar och känslor om hur de tog sig igenom det svåraste är publicerat som stöd för andra. För att inte tala om hur fantastiskt det har varit att ha fått medverka som partner i Ellips. I Ellipsprojektet och nu i Ellips postvention. Jag har fått bidra där med min kunskap och medvetenhet och jag har lärt mig mycket. Jag har fått medverka här till exempel. Att Spes i Blekinge fick Eldsjälspriset i Region Blekinge och Folkhälsopriset i Karlskrona kommun 2021
för mina många års ideella insatser för andra människor. Men min första reaktion på det priset det var att de köpte sig fria från sitt ansvar genom det arbete jag gjort under många år. Istället för att se omfattningen av behovet och erbjuda mig anställning för att orka fortsätta att utveckla förebyggande och efterlevande stöd för att rädda liv, så gav man föreningen där jag verkade ideellt en summa pengar. Idag är jag väldigt tacksam över utmärkelserna. Den högre andliga medvetenheten i samhället gör det lättare för mig att komma in på andliga frågor, bemöta de som behöver en inre bekräftelse, djupare förståelse för själen, för själens livsväg och hur allt hänger ihop. Och här inryms en förändrad syn på smärta och lidande som portar till medvetandegörande, eftersom det finns en orsak till allting. Ingenting sker av en tillfällighet eller av en slump. Det handlar inte om vad som hände dig, utan det handlar om hur du tar det. Kan vi dela detta synsätt så kan det till och med rädda människor kvar i sina köttkostymer, i sina kroppar. Och inte bara acceptera utan också känna tacksamhet över och lära sig älska sig själv och livet. Människor ser också olika på döden. En del ser döden som slutet. Och det blir lättare att väcka tankar på reinkarnation som är återfödelse. Och det kanske förklarar en del av intresset för min hemsida inom ett tabubelagt område som har öppnats mer än 80 000 gånger under de första, ja, dryga första 4 åren. Anna, samma fråga till dig. Vilka är dina 3 största framgångar som du har lyckats med inom suicidprevention som gett dig stor glädje i livet? Jag har haft flera framgångar som har gett mig mycket glädje och bekräftelse på att det är värt att engagera sig i suicidprevention. I läkarrollen har jag lyckats rädda flera liv från självmord, där några tyckte att det var helt omöjligt. Det har gett mig livslång glädje och övertygelse att det är faktiskt möjligt. En nära anhörig till en person som jag har räddat har tackat mig efter nästan 20 år sedan det hände att den här personen blev räddad. Det var en viktig bekräftelse på hur viktigt och livräddande det verkligen var. För inte bara för den personen som blev räddad, men även för familjen och anhöriga. Jag har fått äran att utarbeta material som översätts i 6 europeiska språk inom ramen för det internationella hjälpprojektet, och det har gett mig mycket glädje. För att alla kan ha nu tillgång till kunskap hur man kan rädda liv, både individuellt och på samhällsnivå. Och de kan hjälpa sig själv och hjälpa andra. Så om du är intresserad, du kan också göra det genom att besöka hemsidor som vi nämnde vid slutet av detta seminariet. Att jobba som expert i Nationella hälsorådet, arbetsgrupp under hälsoministeriet i Polen för att förebygga suicid och depression, har gett mig också mycket stor glädje. I den rollen har jag blivit en huvudförfattare till 4 viktiga praktiska handböcker. En för media och journalister, en för de som pratar med media, en handbok om suicidprevention inom sociala media och en handbok om postvention i skolan. Också att vara medförfattare till den första nationella strategin i suicidprevention som en del av det nationella hälsoprogrammet 2021-2025 med finansiering från den polska regeringen, samt att implementera en del av denna strategi med stor samhällsnytta i praktiken, var mycket viktigt för mig.
Du kan läsa om det på hemsidan. Anna, stort tack för samtalet idag. Tack själv, Majlen. Att rädda liv är den största glädje vi människor kan uppleva i livet. Den som räddar ett liv räddar hela världen. Det säger den heliga boken Talmud. Ge aldrig upp, eftersom det som först känns omöjligt ganska ofta visar sig möjligt.